Strax över 2000 bilar parkerade under förra året gratis i Helsingborg, eftersom de var miljövänliga. Efter årsskiftet är det bara några hundra. För i somras bestämde politikerna att en bil behövde släppa ut betydligt mindre koldioxid för att vara tillräckligt miljövänlig för gratis parkering. Betydelserna för mig personligen, det är ju hålet i plånboken helt plötsligt, men så egoistiskt får jag inte lov att vara. För man sänker ju nivåerna för att man ska vinna en miljöeffekt, och den accepterar jag fullt ut. Det finns liksom ingen anledning för mig att ställa mig på barrikaderna för att jag har parkerat billigare innan, för jag hade miljömil. Men däremot, de som har köpt miljöbil ganska nyligen, så incitamentet för dem, det var ju bland annat det här att de kunde parkera billigare och att man slapp vissa avgifter. Men de är ju borta idag. Ja, men det är ju rätt naturligt att om man har en insats och man vill liksom förenkla ett systemskifte. Så när man kommer en bit in i det så måste man ju vässa till så att man hela tiden sätter fram målen. De skärpta reglerna trädde i kraft vid årsskiftet, och det är många som har upprörts över förändringen. Men Magnus Hjelminger tror inte att folk nu kommer sluta köpa de halvmiljövänliga bilarna och istället välja gamla bensinslukare. Nej, men jag tror inte det kan vara endast det som avgör om man vill köpa en miljöbil eller inte. Jag tror att detta kan vara en del, men jag tror inte det är bra att kan handla om det. Så är det till exempel med Kristina Jelin. Hon kan, trots hålet i plånboken, se fördelar i det nya regelverket. Bra på sikt tror jag att bilindustrin får alltså en spark i den bakre delen och sätta fart på och skapa bättre motorer som inte drar så mycket drivmedel. För vi behöver alltså göra någonting åt det här.